sitter drömmande och glor i månesken när det finns tv i vartenda hus. Vem läser Ekelöf? Vem läser Lindegren? Vem läser rosor i ett sprucket krus? När vi kan bläddra nu ibland kanalerna och få in världen i vårt vardagsrum. Blir diktpateterna och ordbanalerna förvisade till ett silentium. Ut i min bok en okänd läsarinna har en pressad blomma som ett märke lagt. Och jag kan undra hur hon som kvinna var och vad hon dolde och vad hon fick sagt. Och vad hon längtade och vad hon hoppades. Den röda rosen är nu torr och brun. Och glömde julidagen när den knoppades bland busken, spindeltråd och fågeldun. Hon levde långt innan den stora fettnaden, långt innan utbudet blev bäst och störst. Nu må vi alla minnas mitt i mättnaden att bästa dagen en dag av törst. Men vem går drömmande omkring i månesken och söker silver under slån och gran? Vem mumlar Ekelöf? Vem viskar Lindegren? Vem seglar barkbåt när det drar orkan?